Alkemisterna startade under medeltiden. Nu ska jag snacka om några kända alkemister. En av de kända alkemisterna hette Ernst Rutherford. Han blev 66 år. Det som han var känd för var att han omvandlade kväve till syre genom att han bombarderade atomkärnan. Detta var inte alkemistiskt utan detta var vetenskapligt. Dessa symboler som du ser är alkemistiska symboler och de handlar om våra planeter. Dessa är de 4 elementen: eld, jord, luft och vatten. Och alkemisterna trodde att man kunde skapa ifrån sig vilket annat material som från dessa 4 elementen. Alkemisterna trodde om man blandade svavelsyra, som du ser här på bilden, plus kvicksilver så kunde man få guld. Men det är en pseudovetenskap. Och pseudovetenskap betyder att det följer alla kriterierna i vetenskapen. Gjord av Kenan och Burhan! Allvar, den gjord av mig och Kenan.